tar oss hit fram. Nu har jag en kalv fri. Idag är vi i Östergötland och ska pyrscha dåvilt, framförallt kalv. Och idag har vi 2 nyheter vi ska testa. Det ena är den här är ny sedan i höstas, men det är ju Normas EcoStrike i 6,5. Man ändrade ju förra sommaren regelverket till gränsen i anslagsenergi för att 6,5 skulle kunna skjutas i koppar, för att koppar är lättare och det är en lång projektil. Så den här väger ju bara 7,8 gram, men är snabb. På kartongen står det 880 meter per sekund. Och den ska vi stoppa i ny för dagen, den nya Sauer 505. Det ska bli superspännande. Jag har bara skjutit in den, det känns fantastiskt och nu ger vi oss ut. Ser du? Ser du om det är ett rådjur eller om det är... Nej, det är fan en dov. Det är jättemycket ris i vägen. Ser vi en dov, en hind. I alla fall en hondjur. Ligga och titta bortåt. Men det är fullt med ris emellan, så att vi går ner för höjden. Så att vi kanske kommer ut så att vi får en annan vinkel. Det är så vanligt när man ska smyga mot vilt så här, att man undviker att röra sig i sidled. Utan så rakt som möjligt i den riktningen, så att de inte får referensen mot träd och annat, utan så mycket som möjligt i linje, inte tittar hitåt i alla fall. Den är en hind. De var 2. Se om det kommer någon kalv. Det lär inte göra. Och en hind till. Ja, men de där har inte varskat. Alltså de har ju sett någonting. Men de är lite oroliga. Så vi går upp igen som var vår plan, så vi får lite höjd. Nu är de ju på benen. Det var ju så himla tätt där de låg.
andra sidan krönet bara. Nu ska vi smyga upp så vi kan komma åt. Så vi kan ta den längs till vänster och bäst liksom läge på. Ja, det är inget superläge på den. Nej, det där kanske gren iväg. Den ligger öppen där. Ja, just det. Nu kan vi... Ja, vi tar den då. Ja, är du med? Det var ett stort gäng. Okej, det gick ju jättebra. Det var ju ett gäng då som vi såg från vägen så vi kunde klättra upp på den här kullen. Låg inte helt optimalt den är för slut och som man kan se framför sen så är det ganska snårigt. Så jag hittade några små luckor och kunde ta ett skott på 130 meter. Så att vi går fram och tittar. Stod lite sned, tänkte precis bakom bogen. Bra köttskott. Vi ska se om vi kan bakspå den här lite för blodets skull. Ja, hur gått en bit om man jämför med när vi sköt med Echo Strike tidigare, den här tiden förra året. Med 30.06 så gick de 40 meter ungefär alltid. Där ligger den. Den här skulle jag säga har gått fågelvägen. Kanske det dubbla i alla fall. Så att nu fick den ju draghjälp av flocken. Det kan ju också göra att de hänger på längre. Så förmodligen gick flocken här. Och sen så blev det lite syrebrist och annat och då valde den att dra en lov här och sen så gick den omkull. Ett gäng hinnar och kalvar på andra sidan fältet där. Vi sätter på benstödet, ska mäta hur långt det är. Det är lite längre håll. — 160. Jag vet inte om de fick vind, men de kan inte ha sett oss. Någonting anade de. Jag tror att vi gör så att vi gör en liten omfattning och sen så försöker vi möta dem i skogen istället.
Han är in, men inte. Ingen hind, eller hade bara hinder i skottläge, ingen kalv. Vi låter dem gå iväg och lugna sig lite, så går vi efter den. Vi tar oss hit fram. Nu har jag en kalv fri. Nej. Den ligger sig där nu. Kalv nummer 2. Ja, trevlig ansmygning. Den här har vi. Då har vi kämpat för hela eftermiddagen här nu. De hade ju plockat ihop så här, det var ju säkert 30 stycken. Fick ett bra läge på kalv. Skönt, tydligt. Träff, släppte den. Fick ett bra läge på en kalv till. Så jag har sett båda lägga sig här, så att de ligger där nere. Så vi nu kollar. Ja, här ser vi kulutslaget. Här ligger det hår på platsen. Och här börjar blodet. Sen har ni sprungit i en båge. Som ni säkert ser på filmen. Upp här över diket. Ner. Och la sig här. Här är ju, som ni ser, i stort sett ett sånt skott som vi sköt när vi sköt på den andra filmen, när vi provade lite olika kulor. Alltså precis bakom bogen. Lite högre än vad vi sköt då kanske, tog det. Men likvärdigt. Jag skulle säga att den har sprungit 40 meter ungefär. Give or take. Så att ostressat djur. Full bredsida, 100 meter. Så att i det här fallet så är den här lätta 7,8 grams Eco-striken i 6,5. Ganska likvärdig med den vi sköt i 30,06. Så och titta på den andra kalven också, som jag skulle säga sprang ungefär lika långt. Här är blodspåren in. Och här la den sig. Har ju ett väldigt likvärdigt skott där in. Och har gått 50 meter kanske. Ja, jag får säga att faktiskt visste inte riktigt vad jag hade att vänta med en så lätt kula. Men jag måste säga att jag är faktiskt väldigt imponerad av vad den levererar. Och det här är också en väldigt trevlig ny bekantskap som vi kommer att prata mer om. Men Sauer 505. Den har verkligen levererat, speciellt med den här tumhålskolven i den här typen av skytte. Kul att ni har varit med idag och hoppas ni har gillat det ni har sett. Jag och Sauern säger på återseende.